försökte rida ihop det, men det gick inte. 7,63. Jag tror till och med han hade ner två hinder. Michael Whitaker på denna mycket, mycket fina häst och den här Monsanta och en ryttare med stor kapacitet. Ja, han hade ner två hinder igår. Ja, just det. Och hade ändå inte skriva i protokollet. Ja, just det. Och då ska vi veta att han är alltså bror då till John Whitaker med drömhästen Milton. Han kommer sen. Och nu måste engelsmannen här rida felfritt. Om engelsmännen ska komma till gott slut fram till en guldmedalj här i lag. Man har ju fransmännen mot sig och Nick Skelton som redan har ridit. Han hade väl ett nedslag. Den där också, det är ett svårt hinder, men nu ska han klara resten. Han har ridit ungefär 40 sådana här nationshoppningar för England. Inte just i världsmästerskap, men motsvarande. Oerhört rutinerad här. Där kommer han rätt. 3, 4. Stämmer också. Petri när sista hinder kommer. Gott om tid. Amen. Så där, ordningen återställd för engelska laget kan man säga. Så far. Än så länge. Noll fel i alla avseenden. 7,63 står han kvar på sen före tävlingen. Och det ligger han trea på sammanlagt. Lysande ritt. Då är det faktiskt så att fransmännen och engelsmännen har haft en nollpoängare var och en